Tja allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Hoppas allt är bra med dig som tittar på den här videon. Med mig är det bra, lite trött bara sedan igår för att ja, det är nog det fan i mig det sjukaste jag gjort. Jag och Sofia, vi kämpade på så in i helvete rent ut sagt. Men vi kommer komma till det i den här videon, jag ska bara snacka lite kallprat här innan. Det är jävligt varmt också så om ni undrar varför jag svettas, det är kvavt som fan för att det håller på att bli oska ute känns det som. Igår då så flyttade vi till Motala och det var en hel del att göra. I övrigt så känns det jävligt bra. Däremot dagen innan vi skulle flytta, ja man har ju varit så skittaggad på att flytta och man har längtat och så vidare. Men när dagen innan kom, då var man lite så här lite nedstämd typ. Alltså det kändes konstigt att man skulle byta stad för att som sagt, jag har ju bott i Vadstena hela mitt liv. Jag har ju byggt, alltså jag har ju växt upp där. Det är ju min trygghet och allting. Och jag har alltid känt så här att ja, jag kan göra vad jag vill i Vadstena för att det är en sån stad. Så det var lite vemodigt, men ja, det släppte dagen efter. Nu är jag jävligt glad att jag kommit hit. För det känns jävligt bra för att det är en stor stad. Det finns mer möjligheter. Vi båda jobbar här. Jag menar, Vadstena är en stad som är väldigt fin och trygg sådär. Jag skulle lätt kunna bo och bygga upp en familj i Vadstena för att det är inte så mycket kriminalitet och skit. På sommaren är ju den enda tiden Vadstena blossar upp så att säga. Annars är det ju stendört på vintern och man måste hela tiden sysselsätta sig. Gårdagen då? Ja, det började ju med att vi vaknade vid 9 ungefär. För jag hade tagit ledigt från jobbet då. För att vi skulle få nycklarna vid 1 ungefär. Så att vi vaknade vid 9. Packa ner det sista och gjorde det man gör innan en flytt helt enkelt. Man planerar lite och tänker ut hur man ska packa och så vidare. Sen åkte vi inte Motala, hämta nyckeln, kolla på lägenheten med hyresvärden då. Och det visade sig vara lite skavanker, de måste göra om lite lägenheten. Annars är lägenheten jättefräsch för att de har byggt om hela lägenheten 2018. Så att köket och badrummet är väldigt fint. Däremot, hon som bodde här innan, hon hade jättemycket möbler och tavlor och så vidare på vägen att titta. Och ja, det har ju blivit märkena där då. Så att de ska måla om i kök, hall, lite här i vardagsrummet ska de måla med tror jag. Och så ska de tapetsera om i sovrummet. Gårdagen var väldigt kämpig om vi säger så. För att det var bara jag och Sofia som flyttade. Min pappa var med. Han kom och hjälpte till i Vadstena då, med lite kartonger och sådär. Han kunde inte bära så tunga saker för att han har problem med knäna och han kan inte gå med tunga saker i trappor och så vidare. Så att han hjälpte och körde lite kartonger med sån här, vet du, alltså typ som en vagn då, ut i flyttbilen då, så hjälpte han till och tänka ut hur vi skulle packa allt. För att vi fick med oss allting ifrån våran lägenhet i Vadstena i ett släp. Det är lite små bråter kvar i Vadstena som man kan ta i bilen som bildäck och lite skit då. Men alla möbler, alla kläder, alla prina saker, dator, all elektronik. Vi fick med oss allt och det är helt sjukt. För min pappa är helt sinnessjuk på och organisera upp ditt släp när man flyttar. Vi fick plats med allt. Så tack farsan för att du ställde upp även om du hade ont i knäna. Annars var det bara jag och Sofia som gjorde allting. Så att när släpet kom här hit till Motala, då var det bara jag och Sofia som fick bära upp allting i lägenheten, allt i källaren och allting. Och vi bor som vanligt på högsta våningen. Det tog ungefär 3 timmar. Och då sprang båda två ner, upp, ner, upp, ner, upp. Vi drack bara vatten ibland. Vi satt oss inte och fika eller tog någon paus. Utan det var ständigt bära. Och jag måste säga det att jag är så jävla imponerad av min flickvän. Hon som, alltså hon orkar så jävla mycket. Alltså det är helt sjukt. Det var nära att jag svimmade. Alltså det var så varmt igår va. Men vi klarat, för vi båda är så envisa. Jämt om vi ska flytta eller göra någonting så får båda så jävla extra energi. För vi tycker det är så jävla roligt. Och jag tror att det är det som gjorde att vi orkar hålla igång igår. Dessutom då, när vi hade gjort det där hela dagen. För att vi hade bärt konstant från typ 1 till klockan 8. Då nöjer vi oss inte, utan vi börjar packa upp i lägenheten med. Sofia fixade hela köket. Jag fixade lite här i vardagsrummet. Alltså vi har fått upp allting. Det enda som saknas nu är lite tavlor på väggarna. Annars är nästan allting klart. Vi vet inte riktigt bara hur vi ska ha den. Om vi ska ha möbeln där eller om vi ska ha den där och sådär. Ni vet ju det när man kommer igång i en ny lägenhet. Det enda jag vet är att jag ska införskaffa mig ett nytt databord. Lite större. Annars så var vi och köpte ett nytt köksbord. Det var lite mindre. Vi ska köpa en garderob som jag sa. Vi kommer väl köpa lite nya pryna saker och sådär kan jag tänka mig. Vi har en hel del vi ska göra och jag tycker det är gött med lite nya projekt. Vi har även en liten balkong i den här lägenheten med. Det är jävligt skönt. Den är väldigt liten.
Men man kan ändå gå ut och sätta sig där eller stå där och bara njuta av ett glas vin eller en kall öl en sommardag. Det är jävligt gött där. Sen har vi ungefär 5 minuter att gå till centrum här mot alla. Så att det är skönt om man vill gå ut och sätta sig på en uteservering och käka lite nu i sommar. Eller ja, bara gå ner till stan och chilla. Det är gött där. Vi har lite kvar i Vadstena och fixar och lite sådär småbråta. Åka och slänga lite på tippen och så vidare då. Men det ska vi göra i... efter midsommar då tänkte vi. Så vi har några dagar på oss att göra det så att vi behöver inte stressa direkt. Vi tar en sak i taget. Vi har gjort ett sjukt bra arbete här ihop tycker jag. Det är sjukt. Vi är ett bra team då Sofia. Vi löser alltid allt tillsammans så det är jävligt skönt. Men i alla fall, jag hann att reflektera lite efter förra videon. På varför jag hade haft ett avbrott med YouTube. Och det blir ju alltid så när man gör en video och man säger en sak. Sen efter så kommer det upp 1000 tankar till och då ångrar man att man inte tog upp det då. Men jag har kommit på det nu. Det är ju så här att det som lockar mest tittare på YouTube idag, det är ju som sagt drama. Och det har ju alltid varit det som lockar mycket tittare. Om du inte har ett skitbra content med skitbra kvalitet då. Men det är ju så här att alla kreatörer har ju inte råd att investera i dyra kameror eller hyra ett ställe eller ja, ska du göra en riktigt bra video då kostar det också pengar att göra en video. Och en annan som är en vanlig knegare liksom från industri, jag har ju inte de cashen att lägga ut för en video och sen kanske gå minus. Det funkar ju inte riktigt så, utan det är klart man måste göra det ibland om man vill chansa, att man, om man ska bli stor, då måste man ju göra chansningar med. Men jag har ju inte råd eller chans att göra det ekonomiskt. Drama, det lockar mest tittare. Och jag har ju själv varit där en gång i tiden. Jag har gjort många uttalanden, jag har skapat draman, jag har talat dåligt om personer och sådär. Det är 3 år sedan och jag kan ju kolla tillbaka på videos ibland. Man växer upp och den personen jag var då insåg ju inte jag riktigt att om jag lägger upp en video och gör det här, då kan ju en massa andra människor bli jätteledsna. Så jag förstår ju dem idag som gör drama, att det genererar tittare. Du får mycket folk som skriver till dig. Du får höga visningar. Ditt självförtroende ökar med att du blir mer populär. Och det är inte bra. Du ser inte riktigt det andra runt omkring dig till slut. Och det enda du tänker på från du vaknar till du går och lägger dig, det är att jag måste göra en YouTube-video som gör tittare nu. För att man blir beroende av att synas och höras. Jag vet att det är säkert många som tänker såhär, nej jag gör inte det här för tittarna, jag gör inte det för visningar. Nej, men varför gör du det då? Det är klart man gör det för att man blir populär. Man får en självbekräftelse. Och jag känner idag att jag vill verkligen inte blanda in mig i drama någonsin igen. Jag är 29 år idag och jag var 26-25 år. När jag gjorde mina värsta grejer på YouTube. Alltså dåliga uttalanden. Snackade skit om folk och sådär. Jag vet, jag var vuxen då med. Man kommer från en liten stad. Man blir lite annorlunda när man kommer från en liten stad. Man tror liksom att det du och dina polare pratar om på arbetsplatsen, det tror du är okej att säga inför 100 000 människor. Kanske inte 100 000 men 10 000-tals människor. För att du har den jargongen. Man har tagit en hel del skit och man har lärt sig en läxa och man vet nu att det är inte den vägen man ska gå som sagt om man vill synas och höras. Man kan göra så mycket bättre saker. Och det är där jag vill göra nu. Jag vill inte göra någonting för att få visningar eller bli populär. Jag vill göra någonting som jag tycker om. Någonting som jag känner att det här är kul att hålla på med. Typ som att kanske åka iväg till Ödehus eller göra spökjakter och lite sådär. Det är det jag kommer vilja göra och det är det som kommer fortsätta på den här kanalen. Jag har lite planer. Fia kommer också delta en hel del på kanalen. Kanske inte varje video, men hon är med och känner för det. Och det uppskattar jag verkligen. För jag tycker det är som sagt det är roligast att göra en video när man är två. När man fyller ut varandra. Som när jag och Krille körde liksom att om han hade en dålig dag, då kanske jag fyllde ut mer. Om jag hade en dålig dag, då fyllde han ut mer. Utan då kände man kanske inte den där pressen på sig att man behövde var i full form. Jag ska summera lite kort här. Det jag menar med allting, det är ju det att det är många som lägger ner extremt mycket tid, pengar och ork på att göra videos med hög kvalitet. Och vissa videos på YouTube idag är så hög kvalitet på så att de skulle kunna sändas i vanlig TV. När jag började med YouTube för 3-4 år sedan, då var det ju liksom det där, du behövde bara ha en vloggkamera. Du behövde inte vara bra på att redigera. Du behövde bara ha lite personlighet som folk tyckte om och det bara strömmade in visningar och följare. Det är en jävla stor skillnad på den här plattformen idag. Sen har de ju strypt mycket också. Du kan inte
du kan inte göra så mycket på plattformen idag. Du kan inte prata mycket om dina egna åsikter och så vidare. Och jag förstår det till en viss del. Det gör jag absolut. Men jag tycker så länge man håller sig på banan och formulerar sig rätt, så har ju alla rätt till en åsikt. Det har man. Men vissa utnyttjar det helt fel på den här plattformen. De säger helt öppet i en kamera vad de ska göra med en person och så vidare. Och det kan man inte göra. Det funkar inte riktigt så. Gör det inte. Och det jag vill säga med det här är att jag kommer inte att blanda mig in i något drama igen. Jag kommer inte göra någon video där jag säger min politiska åsikt. Jag kommer inte göra en video där jag trycker ner en annan människa. För att det är inte någonting jag vill göra längre. För att man har växt upp och sen ser man ju nu när man är utanför. Jag har inte varit så jävla aktiv på sociala medier på tag. Och då har jag sina förklaringar att jag behövde hitta mig själv. Och det var det där jag snackade om i början av videon. Det är ju det där att man fick för stort huvud. Det enda man tänkte på då var det YouTube och populär. Och det är inte bra, för det blir som missbruk blir det. Man måste stanna upp och tänka till, är det här värt det? Jag har fått lida extremt mycket av det jag har gjort förr, både på min arbetsplats och på andra ställen. Det är saker som kommer förfölja resten av livet. Det du gör på internet kommer det alltid finnas kvar på internet. Sen är det också en skillnad, jag står för mycket jag har gjort och jag står fortfarande för mina åsikter och allting, det gör jag. Men jag kan inte sitta och älta eller tjata om det längre, det funkar inte riktigt. Jag vill göra content som folk tycker är roligt. Och liksom folk ska få se hur jag lever och hur jag mår. Alltså så att de blir en del av vardagen. Det är mitt mål med YouTube just nu. Det kommer kanske komma lite mer vloggar framöver. Det kanske kommer komma när vi åker till Ödehus. Det kommer komma blandade saker. Men jag vill få in en fot så att mina följare är med mig på ett sätt. Så att de känner mig, fattar vad de menar. Det är mitt mål med YouTube just nu och jag tror att det kommer bli nice. En halstår kommer komma när det är ordning här. Men det var gött att snacka lite i alla fall, och det kommer komma upp en ny video senare i veckan. Eller nu är det torsdag. Imorgon är det midsommarafton. Så att alla ni som tittar på den här videon, ni får ha en sjukt bra midsommar. Själv ska vi bara åka iväg och käka lite och sen blir det väl bara att ta ett lugnt imorgon. Det blir inget fest eller stå heja imorgon i alla fall. Men ni som festar, festa lugnt och ha det gött, så ses vi i nästa video. Vi säger så. Tja! Oh,